Hejsan allihopa! Nu tänkte jag spela in videon där jag svarar på era frågor till frågestunden. Så idag kör vi frågestund. Så nu kör vi. Jag har frågorna på telefon. Och ja, jag är... Nu ska vi se. Nej. Ska vi se. Så. Nu. Första frågan. Vilka tre saker, materiella ting då, kan jag inte leva utan? Jag har faktiskt funderat på den här och jag säger böcker. Jag älskar böcker, även om jag borde kanske läsa oftare. Men böcker. Mobil. Jag vet inte, det låter väl kanske lite självisk, men ja. Mobilen. Nej, jag kan... Och den tredje saken. Det skulle väl vara datorn i så fall då. Alltså böcker, mobil och dator. Alltså det låter kanske väldigt sådär. Vad ska man säga? Kanske inte det man hade tänkt sig, men vi är ju väldigt beroende av just mobiler och datorn. Så ja, det får bli det. Men böcker, alltså. Får jag inte ha mina böcker då... Nej, det vill jag inte leva utan. Så, nästa fråga. Nästa fråga är om min fråga är att om jag kommer in överallt i rullstol. Och ja, det tycker jag väl att jag gör. Det är just de här små butikerna som oftast fanns förr i tiden där det var såna här trappor in till butikerna. Sådana butiker kommer jag inte in i, men nu brukar jag inte vara på sådana butiker ofta, så att jag tycker att det stör mig inte, men det har ju blivit mer handikappvänligt de senaste 10 åren. Så jag tycker att det har blivit bättre. att det har blivit bättre. Men ja, jag kan störa mig på de här när det finns höga trottoarkanter. När man ska gå upp på trottoaren. Och det kan störa mig. Om människor är villiga att hjälpa mig. Ja, människor är alltid villiga att hjälpa mig. Har jag märkt. Det är många människor som kan komma fram till mig och fråga att behöver du hjälp? Och jag kan känna att jag inte behöver hjälp för att jag använder min smart drive, så jag slipper ju köra. Så att det är ofta folk kommer fram och frågar om jag ska ha hjälp. Ja. Om jag möter fördomar. Nej, det vet jag inte om jag heller skulle påstå att jag har gjort. För den senaste tiden. Det var väldigt mycket när jag var barn. När jag gick i skolan och barnen typ så här kollade konstigt på mig och typ... Ja, det var mer förr när jag var barn och så. Men ibland kan det komma fördomar, frågor som är jättekonstiga. Men det händer inte så ofta. Nästa fråga är också om i rullstol. Vad är det jobbigaste med att sitta i rullstol? Jobbigast... Det är när man typ vill bara kunna ställa sig upp och gå på toaletten till exempel. Eller
om jag måste skynda mig till bussen och jag är sen ute, då kan jag bara känna sig, jag önskar att jag kunde bara springa. Så det är väl det jag brukar säga. Alltså jag vill, ibland kan jag ha sådana dagar där jag bara vill kunna ställa mig på gå. Så nu har jag accepterat att jag sitter i rullstol. Har jag dagar där jag tycker att det är jobbigt? Absolut, jag har dagar där jag tycker att jag bara önskar att det kunde gå. Men mestadels har jag accepterat det. Har du assistenter? I så fall, hur mycket? Nej, jag har inte assistenter. Ska vi se. Det var de frågorna faktiskt jag hade fått. Har jag missat någon fråga så kommentera det gärna i kommentarerna eller hör av er till mig i så fall, så kan jag försöka svara på det i någon frågestund eller Q&A. Men det var de frågorna jag hade fått för den här gången. Tack för alla frågor. Tack för att vad kul att det var fler som ville ha en frågestund. Men tills nästa gång så glöm inte att tumma upp videon, kommentera och prenumerera om du inte redan gör det. Hejdå!